Då ska vi se om vi hittar någon grej här inne någonstans. Var fan kan jag sitta? Ja du! Vad har de gömt den till söta saken? Ja, vi är framme, sa den. Ja. Den borde ju varit här i så fall. Det låter ju mest troligt med magnet. Ja. Det var något annat skit. Det finns inget annat. Väl. Det är bara jag som är blind. Det är inget annat som är magnetiskt här inne. Nej. Kolla i de här. Ja, nu är det. Ja. Vi har två där. Vad för något? Ja, alltså de jävlarna. Ja, det är såna. De har inte jag sett. Det är såna. Det är något skit. Jag kan tänka mig att där sitter en. Här. Jag kan tänka mig det. För det är det enda stället jag kan Japp. Tänka mig. Snyggt jobbat, Hanne. Bra. Det är det enda jag som jag kunde tänka mig. Varsågod. Får du hålla. Du fan, det var duktigt av dig. Så långt tänkte inte jag denna gången. Mm. Tänkte jag får väl gå ut och hjälpa dig. Nej, det, så jag såg inte att det var hål där faktiskt. Jag får ta det lite lugnt. Ska se, vilken har gängarna? Det är den du har gängarna. Ja, då gör jag den först. Nej, för de måste sätta den i gängarna, för annars tar det emot. Jaha. Det var ju fisk. Ja, fan får jag inte in gängarna nu. Så. Det var den hittade också. Ja. GoPros, avsluta inspelning. Då ska vi se. Här är en liten hackare. Här någonstans. Kan ha varit någonting här under. Gömt. Här syns stärkaren borta. Jag ser den. Kom från fel håll. Där var han. Jag får ut den här med. Ah.
Okej. Okay. 19/4/2021. Så där gott folk. Har vi loggat den med? Så, och så tillbaka med denna igen. Så. GoPro, avsluta inspelning.